Jag var väldigt livfull, nyfiken, hade en upptäckarglädje, äventyrslust. Jag ville vända på varje sten för att se vad som fanns under den. En dag, jag kommer ihåg den idag, så ringde det på dörren och jag sprang och öppnade. Då var det mamma och Kent, då, en vecka gammal, i barnvagnen som kom. Ja, och det var verkligen spännande att få en lillbrorsa, alltså ett yngre syskon. Det var wow. Han var enormt snäll, var han. Verkligen. Han var enormt rolig. Kunde få mig att vrida mig och skratta ibland. Alltså. Jag var i en känslig ålder, 13. Jag hade precis börjat i högstadiet, 7:e klass. Så dog min pappa på väg hem från jobbet, helt plötsligt. Hela familjen, kärnan, strukturen och den här, bara slogs i spillror på ett sätt. Jag var inte redo att möta en sån smäll i livet. Jag hade inte utvecklat sådana redskap inom för att kunna hantera sorg, smärta, saknad och av sån den graden. Det gjorde så ont. Det var omöjligt att fly ifrån det fall jag var som vanligt och var nykter. Då fanns det ju bara där. Och lillbrorsan visste ju om det nästan från början, men som det alltid hade varit mellan honom och mig, gav vi varandra ett löfte så gällde det. Och han hade lovat mig, när jag bad honom, att inte säga någonting till mamma, så han sa aldrig. Och han testade aldrig en drog i hela sitt liv. Det som gjorde att han inte ens prövade droger, det var ju hur vad han såg vad det gjorde med mig. Då fick mitt missbruk ändå en mening. På det sättet att en av de människor som stod mig allra närmast och var mig mest kär i livet, faktiskt, alltså här inne, som jag hade och har en sån djup kärlek för, tycker om så mycket, att det gjorde att han inte, det är jag verkligen tacksam för. Jag fick ett telefonsamtal en kväll, så var min storbrorsa som ringde. Och jag hörde på honom att jag förstod att det hade hänt, att någon hade dött, det förstod jag. Det var ingenting som tydde på att han hade det pappa hade, eller att han hade hjärtfel. Det var ingenting som tydde på det. Det som är så konstigt. Folk var chockade. Helt enkelt, alltså att han hade dött, att faktiskt. Det här var väl min känsla mycket. Jag vet ju inte alls om det var så, men det kändes så. Det hade varit mycket mer logiskt om det var jag. Och jag är säker på att det hade inte förvånat någon med tanke på hur jag levt. Men att Kent låg där istället ja, det liksom, det var som det inte rimmade rätt på något vis. Jag kände om att han som liksom var så glad i livet och en sån god och lojal människa och som älskade sin fru, sina barn och musik och hade så mycket att leva för och gjorde det också.
och som aldrig ens prövar en drog i hela sitt liv. Och jag har bara strulat, haft problem så många år av mitt liv. Att jag kände att skäms Allan om du inte bara tar vara på det nu. Hans tid här på jorden tog slut där och då. Men jag fortsätter att få tid. Jag vaknar fortfarande upp till en ny dag till och till en ny dag till. Escort you any day. I know the shortest way. On the road between me and you, rules to love I have for you. I'll take care of it all. I know who to call. The questions I ask for you are the words in my love for you. When you get me all I need, and you know what I like to drink and eat, and in the things I know about you, you find my natural love for you. Jag har fått tillbaka mycket av den här livsglädjen och livslusten jag hade som barn och ungdom. Ja, och det känns som att jag lever igen. Så känns det. Ja, och jag är i fas igen. Kommer mer och mer i fas igen med livet, med mig själv. Och jag vet inte vad jag ska bli. Jag vet inte vad det kommer att bli av återstoden av mitt liv. Men det är okej. Och idag vet jag att jag behöver inte veta allt. Jag behöver inte få svar på allting. Och idag lär mig varje dag att utveckla förmågan att ha tålamod. För ibland kommer saker och ting. Om man har tålamod.